Eriksson börjar om på Ragnar Sigurdsson. Sigurdsson som har tagit över Niklas Alexanderssons nummer 10. Erik Lund, lång boll mot Wernbloom, nickar in i mitten. Sigurdsson tar hand om andra bollen, kommer också till avslut. Matchens första. Skönt för Padembo Turay. Får känna på bollen också. Strömbergsson. Eftersom Göteborg har bollen under kontroll och fyller Adam Johansson på. Han kommer förbi sin bevakare. Får han också in bollen? Ja, det får han! Och den konstnöts undan i sista stund. Efter lite kalabalik. Och det är inte över än. Den kommer inlägget från Erik Lund. Och då kommer han i målet! Tobias Hysén gör 1-0 för Göteborg. I den tredje matchminuten. Djurgården tappar markering. Och det brister också. Det är Selakovic i det. Det är inte Tobias Hysén. Selakovic är det som får göra premiärmålet för Göteborg på Gamla Ullevi. Så här gick det till. Erik Lund med inlägget och så brister det. Det är 3-4 djurgårdare där inne. Och Turay hamnar också lite grann på halvdistans. Och Selakovic kan enkelt sätta bredsidan till. Stefan Selakovic. Sigurdsson lyfter mot Tobias Hysén som har Tower emot sig. Så halkar han lite grann. Hysén kommer ändå till. Det går det 2-0! Och det är Robin Söder som har presenterat sig. Vi har spelat i 6 minuter. Göteborg har 2-0. Succémannen från i fjol, Robin Söder, gör sitt första allsvenska mål. Och det är mycket bra förarbete av Tobias Hysén. Det räcker att få fram den här tån. Då ställer han Turay. Och vilken mardrömsöppning för Djurgården. Robin Söder. Svensson emellan. Tobias Hysén rycker förbi John Tower. Han kommer fri! Ja! I den 28:e matchminuten gör Tobias Hysén 3-0. Som sagt, Hysén ser helt ut. Och han är mycket vass i den här löpningen. Samtidigt får vi väl sätta ett stort frågetecken för vad John Tower håller på med här. För det första hänger han inte med i löpningen. Det kanske han inte kan hjälpa. Men sen har han ju möjligheten där att slå undan bollen. Men det gör han inte. Och Hysén rullar under. Padembo Turay. Wernbloom vinner boll på mitten. Pontus Wernbloom ska gå på skott. Han har med sig Hysén. Och Hysén gör mål! Tobias Hysén gör sitt andra mål. I den 42:a matchminuten. Och allt går Göteborgs väg. Känslan var att det där var meningen. Som en passning i första läget mot Robin Söder vid bortre delen. Men jag vet inte. Han kanske är så kall och bara placerar in den där du ser. Det är 4-0 för Göteborg. 4-0 i den första halvleken. Inga stora målgester av Hysén. Tobias Hysén, bättre start på nya arenan kunde man väl knappast tänka sig, va? Nej, det var riktigt häftigt faktiskt. Det är bra stämning och bra spel och 4-0 i halvlek. Jag vet inte
Ja, det är hyggligt. Ja, det får man säga. Spelmässigt, vad är det som gör att det blir så bra? Nej, vi rullar boll och flyttar bollen från deras spelare hela tiden. De får aldrig komma nära oss riktigt. Och sen sätter vi bollar i djupled och springer förbi deras gubbar. Det är svårt att förklara när det går lätt, men det flyter på ganska bra. Berätta om ditt första mål, Tobias. Ja, det är en långboll från Sebban, tror jag, som den studsar lite gött in mot mål och så hinner jag föra honom och sen försöker han tackla, men så, ja, så får han ingen tå på bollen utan jag får den och så lite kanske tur, men det är ett bra avslut ändå, tycker jag. Och det skulle bli ännu bättre. 2-0-målet då, berätta om det. Ja, jag vet inte om jag ska erkänna att det var en pass egentligen, men jag var inne på det. Ja, det är Pontus, det alltså? Pontus gör det jättebra och sen försöker jag bara passa den mot bortre, men ja, jag är inte så bra med högen så den går ju aldrig dit jag vill. Det är en sån dag med andra ord. Ja, man kan säga så. Känslan var att segergesterna var ganska lugna från din sida. Var det av respekt för Djurgårdssupportrarna det? Ja, det är självklart. Alltså, jag är ju fortfarande mycket kompisar där uppe och hade bra år där. Så det finns ingen anledning att springa och jubla en massa framför deras fans. Vad betyder detta för dig, Tobias? Det sägs att du har gjort en riktigt bra försäsong och också får göra mål tidigt. Det är klart att det stärker självförtroendet ännu mer. Jag har fått sätta dit några på försäsongen och haft en bra vinter utan skador och allting. Och fått känna att fysiskt så har det aldrig varit bättre. Så det är klart att får man det att stämma på plan med, så är det ju gött så fan. Tack för att du tog dig tid, Tobias. Ja, tack. Wernbloom med högen. Eller Tobias Hussein med vänster. Det blir Hussein. Och det blir Hussein! Och det är inte långt borta. Den dök så där skönt över muren mot den bortre stolpen. Den är bit utanför. Ändå en bra frispark av Tobias Hussein. Ja, ni ser. Det är ganska länge som den ser ut att vara innanför ramen. Sigurdsson satsar på skott, det här går i mål! Har ni sett? Det här är Göteborgs start! Har ni sett? Han drar in den från halva plan. Han ser att Turay är ute. Ragnar Sigurdsson. Och han springer fortfarande och jublar mot klacken. Ja, nu vänder han hemåt. Ragnar Sigurdsson. Vilket mål han gör. Titta, det är från egen plan, Alva. Och han är inte ens nära att ta den där Turay. Ja, som sagt. Det här är en historisk dag på flera sätt för Göteborg. Svensson. Mycket yta för Nils Antesana. Ska vi se om han vågar utmana nu då. Ja, snett inåt bakåt till Wernbloom. I mål! Och så gör Wernbloom sitt första mål. Och förnedringen bara fortsätter. Och det är ett nytt oerhört vackert fotbollsmål. Det är Sanna med förarbetet och avslutet är rakt upp i krysset. Han bara lägger dit den här då. Och det är 6-0. Han var bästa målskytt i Göteborg i fjol. Med 8 mål. Då har Wernbloom presenterat sig också.